Hello queens and kings of Los Interwebos! Hedlund här från oneman20voices.com med ett nytt avsnitt av Hedlund spelar. Och vi är tillbaka i tågträsket för... Jag kan förklara varför om en liten stund, men det här kommer bli... Det kommer bli mysigt, som jag brukar säga. Du har säkert redan läst rubriken och fattat vad det handlar om, men... Ja, detaljerna kommer om en liten stund. Kul att du är med mig, hoppas du mår bra! Kommentera jättegärna och berätta om du mår bra, för jag önskar dig allt gott som det bara går att önska dig. Innan jag sätter igång ska du få dagens shoutout som går till Daniel Strömberg. Daniel Strömberg, jag lägger en länk till YouTube-kanalen, Daniels YouTube-kanal här nedanför i beskrivningen på YouTube. Gå dit, klicka, kolla några videos och ge lite nätkärlek. Och vill du hamna på shoutout-listan, då är det bara kommentera nedanför. Så här är det, va. Du ser den här klass 221 Super Voyager i Virgin Trains utformande och målning från Motherwell till Glasgow Central. Jag är inte säker på riktigt hur långt det är, så att jag vet inte om jag kör hela vändan, men det jag vill visa är ljudet. För om du har sett den när jag har tittat på det här den här motorvagnen tidigare. Jag kan lägga en länk, om du tittar på YouTube kan jag lägga en länk här uppe ovanför nu. Kan lägga en länk i beskrivningen också. Så får du se när jag kollade närmare på den förut. Och då vet du att jag klagade lite på ljudet i den. Framförallt rälsljudet när man till exempel passerade genom växlar och liknande. Det lät lite som en get som tuggar på en burk. Vilket var fruktansvärt. Nu ska det vara förändrat. För... Det är den 31 augusti när jag spelar in det här, och i helgen så var det rea på Armstrong Powerhouse hemsida. Du vet, de som gör massa ljudpaket till Train Simulator. Och de hade rea på det här ljudpaketet och jag kunde inte hålla mig. Så jag har köpt det, jag har installerat det och nu tänkte jag testa det. Så nu ska vi lyssna på hur den här klass 221 låter när Armstrong Powerhouse har lagt ljud. Då är vi i lokförarhytten. Kollar utanför direkt. Jag tror inte att det här tåget är igångsatt knappt. Alltså. Där har vi henne. Ja, men det här ser bra ut så här långt. Förutom det där. Men det lär förändras om en liten stund. Ska vi se hur det ser ut längst bak också. Virgin Trains. Ja, det där förändrar vi direkt. Jag hör redan nu en liten skillnad. Tåget är ju redan igång. Även om man måste egentligen göra den här starta upp sekvensen så... Den kan vi här göra också. Kan vi lyssna lite på ljudet. AVS testing sequence. Så, och sen så reverser framåt. Där, och så DVD nere väl, va? Driver vigilance. Den slår vi av, DRA. Här blinkar det. Du ska sätta igång. Oj, där var det någonting som kickade in. Betyder det där att min tilt i tåget är på? Tilt isolated. Tilt authorized. Där, nu får vi luta. Nu kommer tåget luta ut av sig själv. Då ska vi se. Jag tycker att... Vänta, vi måste göra så här också först. Lyssna på ljudet på knapparna här inne. Oj, tydligt! Så, day. Det ser bra ut, va? Vänta, vi ska nog göra så här, va? Ska vi se. Safety system isolated. Nej, den ska vara... Nu är den avstängd. Jag kommer inte ihåg den här. Det här är brandlarmet i alla fall. Det ska vi inte dra igång nu. Och jag vet inte om man ska trycka på den här. Nej, vi trycker inte så mycket mer än så. Det verkar vara okej i alla fall. Och ska jag bara kolla att lyktorna är igång. Så. Som sagt, titta på den första Let's Playen jag gjorde med det här, den här motorvagnen. Om du verkligen vill se hur den funkar i detalj. För nu ska vi lyssna på ljudet. Så här långt verkar det ju vara ganska tydliga ljud. Vad jag kan uppfatta i alla fall. Ska vi se om vi gör så här också. Det här gillar jag med den här. Oj! Det där var ett annorlunda ljud än originalet. Var det bara en? Var det bara en? Nej. Åh, en långsam en. Gud vad skönt. Vad är det där då? Ja, lite snabbare. Och den här då är jättesnabbt antar jag. Oj, jäklar! Ja, men det där gillar vi. Det gillar jag. Den behöver vi inte ha på nu dock. Så. Finns det nog mer knappar här? Oj, där kommer DVD:n. Driver. Den, vad är det här? Clipboard light on. Oj, titta. Klimatkontroll. Ja, vi kan ta den på auto. Visst gick det igång en fläkt?
Det gjorde det ta med 17. Gud vad grymt. Det här är bra. Det här är bra. Ja, men nu verkar allting vara igång. Börja lyssna på tutan här inifrån. Bra. Ute här då. Åh jäklar, nu stod vi i tunneln här så då buggar det lite. Men det där gillar jag. Nej, men det största problemet jag hade med ljudet på den här, det är ju Just Train som har gjort det här tåget. Men det största problemet jag hade var ju det här rälsljudet. Och nu vill jag se om det är borta. Det är lovande så här långt. 12 miles till Glasgow. Det är inte så farligt. Vi kanske kör hela den här rundan då och jag. Nu är det så. Ja. Det låter bra. Det är lovande. Riktigt lovande. Och det är 80 här, så det är väl bara no time to spare. Jag hoppar ut och lyssnar lite. Där kommer rälsljud tror jag. Inget sånt där kling, kling, kling. Gud vad skönt. Vad glad jag blir. Det är borta. Hur låter det istället då? Det lät inte så mycket, men vi har kommit upp i bra hastighet också. Jag misstänker att när vi börjar åka långsamt så får man det här flange-ljudet utav flänsljudet som Armstrong Powerhouse brukar använda sig av. Men du, det låter så bra. Det här gillar jag. En järnvägsövergång här. Och du, världens bredaste. Hörde ingenting från signalerna där. Där rullar vi iväg ordentligt. Ska vi se om det plingar? Där gick solrosen. Försvann solrosen också. Men kolla, och visst lutar vi lite? Visst lutar vi? Jag försöker lyssna på ljudet. Det är därför jag är tyst. Lyssnar du också? För det är ju det här som har fått mig att dra mig för att köra det här tåget lite grann. Det finns ett scenario som jag tror är 120 minuter, alltså 2 timmar långt. Som är så här, jag skulle vilja köra det, men det har låtit så jäkla dåligt. Så att det var så här, jag har irriterat mig på det. Men nu är det ju värt det. Plong. Den har ingen farthållare den här va? Nej, det har den inte. 85, du vi kollar speeden vi kommer upp i. Fantastiskt. Och nu lutar vi. Fasen vad grymt. Det finns väl stunder där det är 125 miles per hour på den här sträckan. Det vore ju roligt. Jag tror inte. Oj, det här var lite bugg. Det saknas lite stolpar tycker jag. Ja, men det är inte då. Oj då. Där ska vi sänka hastigheten. Och den där ska vi dra och trycka. Nu blir det mycket på en samma gång. Det är inte lokets fel. Det är ju han som hade bingolotta alltså. Det är inte hans fel. Absolut inte hans fel, men det är inte Just Trains fel, det är mer med Train Sim och hur, ja, som vanligt att det är lite gammalt det här spelet. Klarar inte riktigt av att hantera sig, men vad fort jag kör, vad svårt det var att bromsa, det var länge sedan jag körde det här så jag har inte riktigt full koll på hur jag ska hantera det. Lite fort, men det var inte så där jättemycket för fort. Vi gör en sån här flyby. Oj, jag måste sänka hastigheten. Oj, jag kan styra här utifrån. Vad mysigt. Vad mysigt. Bromsar vi. Det där gillar jag. 90 kör vi lite fort. Jäklar vad den tuffar på. No pun intended. Men den var drog igång ordentligt. Nej, men seriöst. Nu ska vi bara signalera att vi kommer här. Och den använde jag space och B för att få den här tvåtonstutan. Nej, nu ska vi höra. Oj, mycket bättre rälsljud. Mycket, mycket bättre. Pling! Där she goes. Som jag alltid brukar säga. Nej, men seriöst. Nu när du har hört det och lyssnat lite sådär, myst lite till det. Vad tycker du?
Vad tycker du om ljudförbättringen? Det här är alltså Armstrong Powerhouse ljudpaket. Jag köpte det för... Vad fasen kostar det? 3 pund? På rea. Jag tror att det kostar 5 normalt eller något sånt där. 7 kanske kostar normalt. Definitivt värt det. Men jag tänkte att nej, men nu är det rea. Jag har gått och suktat efter det. Det är lika bra att slå till. Vad tycker du om ljudet nu när du har hört det lite grann? Det är en klar förbättring, eller hur? 7 miles kvar till vi kommer till Glasgow. Då förhoppningsvis får vi lite slow speed. Oj, nu kör jag för fort igen. Gud, dålig är jag. Det är tur att det inte är ett scenario som man ska klara av. Lite slow speed ljud också, förhoppningsvis. Där, lite broms på. Vi ska ju ner till 80 där sen. Fasen, vad grymt det här. Åh, jag är mäkta nöjd. De kan det här då. Ja, men förstår du vad jag menar? Nu är det här störande ljudet borta. Nu skulle jag kunna ta ett scenario och verkligen dra igenom hela den här kartan. Det finns ju scenario med det här tåget på Brighton-linjen också. De körde ju med de här diesel-elektriska motorvagnarna ett tag mellan London och Brighton, och de har ett sånt scenario, eller finns ett sånt scenario till Trainsim, så det vore grymt kul att köra från Brighton hela vägen till London och bara lyssna på tåget, för det, Brighton, London till Brighton är min favoritkarta någonstans. Och jag vet inte ens vilken, det här är ingen plattform vi stannar vid, va? Nej, det gör vi inte. 80 på duga. Jag ser ju att tåget lutar lite, det gillar jag också. Kan man flytta sig i cabben på det? Just det kunde man. Just det. Det här är grymt, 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 grymt. Och anledningen till med Trainsim att jag känner att jag måste köpa tredjepartstillverkade ljudpaket, som i det här fallet då. Och då? Är ju att ljudet är original. Nu var det här inte ett Trainsim-tåg, utan från Just Trains. Men det är ju det att ljuden i allmänhet är ganska kassa från Trainsim. Så det försiggår ju inte, eller förekommer ju inte i Eurotruck Simulator. Där är det liksom, där är ljuden bra. Visst, det finns alltid moddare som slipar dem och gör dem lite vassare. Men overall så är ljuden grymt bra, speciellt i nya Mersan i Eurotruck Simulator. Wow! De ljuden är magiska. Allt från spakarna inuti till stolen i hytten och motorn. Jättebra jobbat. Men här är det från början, alltså ur påsen, om man säger så. Så jäkla dåligt ljud ibland på vissa. Just så här när man så här, tar bort gasen på vissa av motorvagnarna, så försvinner ljudet helt och blir bara knäpptyst. Och det är så jäkla slarvigt ifrån Trainsims sida, eller Dovetail Games. Men det här... Lyssna. Det går ju inte annat än att älska, eller hur? Inte det där getburken, utan här är på riktigt. Måste vi börja sakta ner här också. Jag gissar att vi ska passera en växel. Jag ser att det är en gul där framme också. Ja. Nej, rean var bra på Armstrong Powerhouse. Jag skulle rekommendera att följa dem på Facebook, det gör jag. Och Twitter. För att få reda på när de kör lite reor och sådär. Och jag köpte en annan grej också. Jag kan inte avslöja just nu vad det var, för jag tänkte göra en till video på det. Men jag köpte en motorvagn som jag ville ha. Och som jag ville, egentligen ville jag inte ha motorvagnen, jag ville ha ljudet. Men jag var tvungen att köpa hela motorvagnen. Och jag har provat det lite grann. Och jag grät lite av lycka inombords. Så att det kommer definitivt bli en video på den så småningom. Du kommer få reda på vad det är, men jag ska inte avslöja nu. Jaha, vi ska byta spår här. Och eftersom det är gult måste jag utgå ifrån att nästa är röd, även om den definitivt inte kommer att vara det. Det är den inte, den är grön. Det var lite roligt spårbyte, jag vet inte riktigt varför vi skulle hit. Jag tycker så synd att de här quick drive-rutterna, alltså som London to Brighton är jättebra i quick drive, för oavsett om vilket tåg du slänger in, så slänger spelet in AI-trafik
i scenariot om du kör quick drive. Det tycker jag om. Men på den här kartan till exempel, då blir det ingen AI-trafik. Så helt plötsligt, bara för att jag väljer quick drive, så är jag enda tåget på kartan. Och det är jättesynd. Så att jag ska nog köra ett scenario med den här. Varför blev jag dirigerad till det här spåret? Det var mycket märkligt. Ja, bra rälsljud. Klicket i klack. Skarvljud. Jo, så att då, det känns ju definitivt som en guldgrej att köra Brighton till London med det här i ett scenario. Det tar väl typ en timme. Om du vill se det så kommentera jättegärna, oavsett om det är någonting du tänker på med ljudet, med tåget, med kartan, så kommentera nedanför. Jaha, nu tänkte jag att jag skulle öka hastigheten, men det är inte så där jättemycket användning utav när det blir 30 miles per hour här framme. Men de vanligaste frågorna, jag tror att de flesta frågorna kan du faktiskt få svar på i den här andra videon jag tipsade om i början. Men annars så ställ frågor, och har du själv det här tåget och tycker att det är magiskt och har svaren på kommentarerna som dyker upp, får du jättegärna hjälpa mig, för jag har lite svårt att hinna med och svara på allting som dyker upp. Så nu rullar vi sista biten, tror jag, in till Glasgow. För det är nu när vi kommer under 30, typ 25 här, som flänsljudet är ute efter. Skarvljud, och när det är så här, det är ljudet. Flange sound, som det kallas på engelska. Och då kommer vi in i tunneln här. Skulle man kanske ha tutat, det är väl brittisk standard. Men inte efter klockan 10 eller vad fasen. De har något så här jättekonstigt system med när man får tuta eller inte. Är det där till mig? Då ska vi byta igen, alltså. Då sänker vi hastigheten. Nu, lyssna! Hörde du? Det kommer mer. Lovar. Hör du motorn liksom är idle? Den bara surrar. Fast jag inte har någon gas liksom. Den är igång, men den... Där har vi det! Yes! Shit, vad glad jag blir. Shit, vad bra. Jag älskar det där ljudet. Jag tyckte inte om det original, men nu jäklar vad glad jag blev. Hoppas att vi ska byta spår igen så vi får höra mer utav det. Åh, vad härligt. Can you feel that, buddy? Dog! Nörd! Det är nog fel på mig. Det är nog fel på mig. But I embrace it! Nördar tar över världen. Försöker zooma in, tänkte jag. Oj, hjälp. Det gick inte. Den där. Den kanske kommer. Nej. Men det är fortfarande ett sån förbättring. Det låter ju som ett tåg som kommer. Åh, Armstrong Powerhouse, jag älskar er! Plattform 3 ska vi in på. Vad skönt att jag fick höra den där här ute också. Då ser det femman som är passagerar vid. Ja, där har vi den. Åh, de sitter ju inne vid motorn också, hör du? Ja. Slår den om. Rullar vi in här. Det här kanske blir lite flange-ljud igen. När vi rullar in på perrongen här. Vid perrongen. Ska vi se. Det här gillar jag inte med kartan. Det här svarta som växer fram. Det är lite... Oj, oj, oj. Hör du? Oh. Yes, tackar. Oj, vi kör för fort. Jag kör för fort. Jag kan inte skylla på dig. Du gör ingenting. Central Station. Ladies and gentlemen, welcome to Glasgow Central Station. We'll be arriving here at Platform 3, and you will disembark the train on the right side. Be sure to get your luggage and all your belongings with you when leaving the train. Thank you for traveling with Virgin Trains. Have a pleasant day. Jag bromsar in här lite snyggt också. Närmare kan jag komma. Definitivt.
Men jag tror att den här bromsen börjar ta ordentligt först när man passerar så här 11%. Du ser, den tar inte så mycket i den här låga hastigheten. Här börjar den plocka. Så nu, jag vill inte ha en olycka här. Oj, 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 oj. Ja, men det där blir perfekt, tror jag. Och då ska vi lyssna på det sista i det här. Innan vi öppnar dörrarna. Nej, jag kommer inte hinna annars. Jag ser att timern har gått igång. Vi gör så här. Grymt. Hinner jag stänga av tåget? Det gjorde jag. Och tyst blev det. Grymt! Fan vad roligt. Ja, men det blev ju nice det där. Kul att testa på ljudet. Och fantastiskt att det var så bra. Oj vad roligt. Ja, då blir det definitivt något, vid något tillfälle ett längre scenario med det här tåget. Men vill du se det, kommentera jättegärna. Tyckte du om den här videon får du hemskt gärna trycka på like. Och vill du se mer Trainsim-videos, Eurotruck Simulator-videos eller andra videos kring med vad jag hittar på, så prenumerera hemskt gärna och följ mig i sociala media. OneMan20Voices heter jag överallt, på Instagram, Twitter, Facebook, you name it. Och besök gärna OneMan20Voices.com också för det senaste nytt om vad jag håller på med i min yrkesroll. Men tack så jättemycket för att du tittade. Ta hand om det, så hörs vi och ses vi snart, hoppas jag. Tjau!